Jag ska bestämma de X-värden som uppfyller den här likheten. Jag vet att P av X är lika med det här. och då På min vänstersida så har jag P av X i kvadrat. Det här betyder att jag ska ersätta alla X här i den här funktionen med X i kvadrat. Så jag får då 2 här. och så sen Istället för X ska jag sätta X i kvadrat. X i kvadrat plus 1. Det är klart med vänsterledet. Lika med en parentes här och där ska jag sätta in funktionen p av x. Alltså 2x plus 1. 2x plus 1 i kvadrat. Och så sen så utvecklar jag den här parentesen här. 2x i kvadrat. Det blir 2 i kvadrat som blir 4. Sedan då x i kvadrat. 2 gånger 1 gånger 2. Det blir 4 och 1x. 1 i kvadrat, det blir 1. På min vänster sida så har jag 2 x kvadrat plus 1. Sen går jag då vidare och flyttar över allting på vänster vänstersidan till höger högersidan. Jag ska bara byta sida här. Så då får jag följande. Jag får minus 2 x kvadrat på båda sidor. Så Det gör att jag får 2 x i kvadrat här plus fyra stycken x och det här plus ettan här det blir minus ett när jag flyttar över. Och Det här ska då vara lika med noll. Jag ser att båda, stycken, båda termerna innehåller en tvåa och ett x så jag kan faktorisera ut det. Så då tar jag två stycken x här. Kvar i första termen blir då bara ett x. och I andra termen blir en tvåa. Det här är lika med noll. Så lösningar gör då att x kan vara 0 eller så kan x vara minus 2. Så där har jag mina två lösningar som uppfyller den här likheten.